Där. Där är den. Måste jag ta den? Katter är bra på att jaga runt. Ta den där, Sottis. Ta den. Ja. Kom igen, ta den, Sottis. Att. Ja. Nära. Kom igen, ta den. Kom igen nu, Sotis. Ta den då. Sotis, ta den då. Fortsätt med råttan då. Ta den. Ta den. Var är du? Var är du? Var är du, lilla råtta jävel? Jag tror att han får i såna här stora råttor, men det är såna här miniråttor han hittar. Jag tror att han... Är det miniråttor han hittar, eller bara... Jag tror det var stora råttor han hittade. Nej. Den är där. Ta den då, Sotis. Ta den då. Nej, men... Jag filmar ju väldigt långt in. Ta den då, så ta så nära, så nära, så nära, så nära. Kom igen, kom igen, kom igen. Ta den, ta den. Åh, duktigt, Sotis, duktigt. Kom igen då, kom igen, kom igen. Kom så nära, så nära. Nära, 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 nära. Så nära. Ah, duktigt. Jag minns att jag hade sån också. Fast det var en hamster, en minihamster. Duktigt, Sotis. Kom igen, kom igen! Nära, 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 nära! Nära! Och den pep! Kom igen, så nära. Kom igen, mer. Du måste kliva. Kom igen, kom igen, kom igen.
Kom igen då. Ja, nära. Ta råttan. Nära, så nära. Så nära. Kom igen, kom igen, kom igen. Fortsätt, kom igen, kom igen. Ja, ah, duktigt, duktigt. Nästan, nästan, nästan. Nästan, suttit, suttit, nästan. Nästan. Nästan, kom igen. Och den pep igen. Ja, ah, vad duktigt. Du är inte ställd, Nora. Nej, det är bra. Det är bra att de ska träna sig och fånga råttor. Kom igen, nej, nära, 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 så det nära, nära, kom igen, kom igen. Nästa, nästa, nästa. Ja, vad duktig du är. Duktig kille, duktigt. Jag ska kolla. Och den lever fortfarande. Nästan. Kom igen, kom igen. Ta. Han brottas med den. Och så ska han lägga in sig sen. Tänk om han äter upp den. Jag tror inte han gör det. Vissa katter gör det. Ja. Men jag tror inte den här smakar också. Han brottas med honom. Han vill bara räcka med den. Kolla. Han tittar. Jag vet inte. Äter jag vet inte. Nej! Ät inte! Ät inte! Inte äta! Äter han där? Ja. Gör han? Ja, jag tror det. Kom hit! Nej, jag gör inte det. Åh, han äter den! Äter han där? Nej, med skinnet! Vad gör du, sotis? Den pep. Han tuggar bara på den. Eller? Jag vill att den ska leva lite till. Jag tror han äter upp den, tror jag. Nej, gå in med den. Han äter upp den! Mamma, han äter upp den! Hämta pinne eller någonting. Nej, han får äta upp den då. Nej, men hämta någonting. Nej. Jo, men han kan inte spöj. Nej. Sotis skrämmer iväg honom med den. Sotis. Han äter den. Kolla, mamma titta, kom och kolla. Ja, jag ser. Ja, men, mamma, kom, ta någonting, ta bort någonting. Nej. Ja, men, han kan spy. Han är en katt.
Ja, men de kan få ont i magen. Det kan finnas någonting. Ej, du. Han äter inte upp den. Det kanske är efter pussin. Nej. Jag tror det är efter pussin. Så till slut tar vi bort den här, va? Ta bort någonting! Ta bort den! Sotis, nu tar vi bort den här. Titta så... Här är en död råtta. Kan du inte göra så som man liker fotboll? Han går med den. Gå bort med den. Gå bort med dig. Gå bort. Nej, gå bort. In i häcken med dig. Det bästa att hitta en... en... råtta. Som man sotis har lek med. Ät inte upp den! Men, kom! Ja, nej, nu vill jag med tiden. Nej, men mamma, ge mig pinnen! Men vad ska du gå med den då? Ge mig den! Mamma, ge mig pinnen! Vi tar bort den till komposttunnan då.